free. Small frogs, I'm fine to see. Small frogs, small frogs. How funny to see. Så andra dagen här i Tanzania. Och vi har haft det ganska så intensivt, men ändå inte. Vi har hunnit med att fixa det vi ska göra, simkort och träffat barnen igen och hela dattan. Men sen är det ett mycket lugnare tempo här. Man sitter ner och äter med familjen i 3-4 timmar och det är man ju inte van vid från Sverige. Men om 2 dagar påbörjar vi bestigningen och det känns faktiskt lite nervöst. Men det känns tryggt att jag har med Kristoffer, så det här kommer bli, det blir lysande det här. Det häftigaste med gårdagen tycker jag var att folk faktiskt kommer ihåg mig. Jag kom upp på ett café och de säger: "Hallå Jonathan, det var länge sedan." Och det var jag inte alls beredd på. Och just att kunna, jag känner ju till och med taxichaufförerna här nere. Så under de 4 månaderna jag jobbar här så känns det verkligen som att jag kom befolkningen här i USA River väldigt, väldigt nära. Och det är så fantastiskt att resa. Nu är jag riktigt taggad på att bestiga det här berget alltså.